samma lidelse för er min liv. Börjar du kyssa? Nej! Det stora spelets regler säger nej till detta. Och vilka är dessa regler? Att ni förbinder er som en gentjänst inför min lidelse och kärlek för evigt visar lydnad och respekt för livvakten. För livvakten? Ja, jag har just nu en livvakt. 6 unga pojkar. Vi red en gång tillsammans till Aten. Det kan jag se det. Jag vet. 6 bröder. Och jag, lillasyster Alicia. Vi kom till en hålväg och där blev vi fast. 7 ryttare. 7 fiskar fast i ett nät. Som sprattlar och skriker. Er far kunde fiska med fisk. Han kunde fånga och döda. Mig lät han leva. Han lät mig i sin godhet bevittna allting. Jag fick se på allt. Små bröder har händer som kan huggas av. Små händer som lekt och som kittlat sin syster. Och händerna föll. Små bröder har fötter som sprungit och lekt fatt med sin syster. Och fötterna föll. Lillasyster såg på. Små händer, små fötter, små bröder som slutar att skrika till sist. Nu håller de livvakten. De håller mig avstängd från livet och lidelse. Om vad? Vi skulle talas. Men jag hoppas att vi har gemensamt. Sorgen alltså. Sorgen. Ja, visst. Så gärna. Ni övervinner nog säkert snabbt den stora sorgen. Sofie. Ni trodde ju att jag hatade er far. Det är inte sant. Fanns en gång en Odysseus som jag en gång älskade. Det angår inte mig. Nej. Kanske svårt att förstå att kärlek kan finnas mitt från det man hatar en kraft. Förstår du inte? Kanske fanns det kärlek där en gång. Långt innan allt blev unket. Du som är ung. Är inte lust som åldras det värsta man kan se. Vi blir alla äldre. Ja, visst. Hör ingenting. Hör ingenting. Samma han. En han som aldrig våldtagit, som aldrig rört en kvinna. Men ändå till sägas han som han rätten ur elden. Lika, ändå så olika. En han som aldrig mördat, aldrig våldtagit. Ni talar om min far och om er make. Jag ber er. Ni ber mig. Det är inte för någonting eller hur. Inte för kärlek. Inte för att besittas eller bli besatt av en lidelse. Det kunde faktiskt vara du som kom för att besegra Minotaurus. Träda in i labyrinten.
försökt våldta dig! Det är sant. Jag försökte våldta dig. Ett kallt blod. Det är sant. Det är otroligt. Helt otroligt. Han kom. Förstår du att jag älskar dig? Förstår du? Allting förlåter jag. Allting. Men jag ska tvinga dig att spela spelet. Nu får vi se. Nu börjar det. Jag visste att det här skulle bli en dag för desertörer. Ni klarar inte av det längre! Ni klarar inte av det längre! Vad är det för sätt? Spel. Blod. Blod på dina kläder. Vad är det som har hänt? Och du rullar runt i leran. Ja, herre. Jag har vältrat mig för dina fötter. Länge, länge. Nu har jag vältrat runt i leden. Samma sak. Vad är det för skillnad? En gammal bok. Sluta prata skit. Vad är det som har hänt? Jag kräver att du berättar vad som har hänt. Att jag lämnar en redogörelse. Vad vill ni ha? Den sanna historien. Eller den officiella? Med monster, odjur och Nu räcker det. Jag tror han insåg när han lämnade dig. Att han hade ingen väg tillbaka. Den stora jakten skulle säkert börja. Jag sa att utvägen var farlig. Det var som om man inte hörde på. Ett fågelskrik, en mås, en kråk. Oändligt genomträngande, det tog aldrig slut. Det höll hans huvud fast med skriket och flint. Se ut mot havet, gossen, minns Herre. Betrakta himlen, solen, månen. Vi kunde se i blå. Och med ögat spärrat upp i smärtan och skräck, så ut mot havet, som om en sista gång. En allra sista. Ers nåd. Förlåt mig. Jag är en dålig skrivare. En dålig lärare. Men varför tvingades jag bevittna allt? Sen stack han ut det andra. Inga lag ska det räcka. Det är sant. Er oförrätt